Hej på er och välkomna till den här videon som jag har väntat på så länge att få göra. Idag ska jag visa er hela klädkollektionen jag släpper med Naked nu den 10 mars. Så den här videon blir då i reklam för min klädkollektion helt enkelt. Och är det så att ni inte har signat upp er ännu så finns det fortfarande möjlighet att göra det på länken i beskrivningen för att få förtur på kollektionen. Vilket menas med att ni får shoppa kollektionen innan den liksom går offentligt på hemsidan. Så jag tänker att vi ska köra kategori för kategori. Så vi börjar med att gå igenom överdelar, sen så kör vi underdelar och sen så kör vi klänningar. Men jag har en liten disclaimer här. Jag fick hem kollektionen igår, det är den 8 när jag spelade in den här videon. Och då märkte jag att det var några saker som fattades, som de hade missat att lägga ner. Så det som fattas det är bland annat smyckena, det är 2 pack med olika färger på ringar, så fina. Och även halsbandet med körsbär, det pärlade halsbandet. Och de såg ni i vloggen från Palma. Sen så är det även solglasögonen som ni också såg i vloggen. De är så här persiko, rosa, så fina, älskar dem. Och sen så är det 2 stycken baby tees heter det. En rosa och en grön. Även de beige swirlbyxorna och de såg ni också i vloggen från Palma. Så att ni har ju redan sätt dem på. Gällande storlekar så bär jag min vanliga storlek. Jag har 36 i byxor, S i toppar helt enkelt. Alltså de är true to size. Och storleksspannet, det är att majoriteten av plaggen går från 32 till 54. Inte alla plagg men väldigt, väldigt många går i den spannen. Och det har jag verkligen pushat för. Kläder ska passa alla. Och det är någonting som jag verkligen har pushat för. Och därför är jag väldigt stolt över att vi har lyckats få så många plagg upp till storlek 54. Så vi börjar med de blusaktiga topparna eller vad man ska säga. Så först ut har vi den här skönheten. Alltså titta på den här. Den har puffärmar. Och sen så är det då knyt här. Och det ger liksom den här lite korsettaktiga feelingen, alltså ser ni på det här. Det är ju otroligt mycket färg och mönster i kollektionen, men därför gillar jag att jag har några såna här staple pieces som är, ja men typ bara vit. Då kan man matcha det så himla bra med de exempelvis färgglada byxorna och nederdelarna och sådär. Och den här kommer i 3 stycken olika färger. Så det här var första. Här har vi färg 2 i den här toppen och det är ju den här magiska lila färgen, alltså hur fin är inte den här? På sidan här, på de här topparna, så är det en dragkedja som gör att det blir lättare att sätta på sig. Och med den här, jag bär storlek 36 nu, då sitter den liksom verkligen så här som en smäck. Men jag hade också kunnat ha storlek 38, så att det är lite vad man alltså föredrar. Nu sitter den här liksom som en smäck. Men vill man ha den lite lösare så kan man ta en storlek upp. Eller jag hade kunnat ta 38 liksom. Och här har vi 3:an. En orange gul med blommor på. Alltså ser ni? Eftersom att det här är en väldigt liksom färgglad kollektion så kan man ju bli lite rädd liksom. För att jag själv är ju väldigt bekväm med att bära färg. Från topp till tå. Byxa, topp, smink, you name it. Som ni ser nu så bär ju jag ett par jeans från kollektionen med den här toppen. Och lite mindre intimidating för folk som är lite rädda för färg och mönster och sådär. Men alltså, en magisk sommartopp. Och det som är roligt också, det är ju att mönstren återkommer i kollektionen så att det blir liksom en helhet. Jag blir så mycket ursäkt för de som jobbar där ute. I can't really help it. Här har jag en ny blustopp på mig som ser ut så här. Kolla, så tjusig. Väldigt såhär puffig, drömmig liksom. Och med de här ärmarna så kan man ju dels ha dem så här uppe på axlarna eller off shoulder. Så som jag sa förut så kan man ju styla det här med en kjol eller ett par jeans i kollektionen och sådär. Och den här kommer även i en till färg som är helt magisk. Jag tar och sätter på mig den. Och det är den här, alltså pastell, verkligen såhär att det bara smälter ihop som en glass typ. Alltså ser ni? Och den här var ju jag på plåtningen där vid lunchen. Så kolla på det här. Hur härligt så har man typ ett halsband. Wow. Älskar. I kollektionen så är det 2 stycken varianter på halterneck-toppar. Den första är den här mer alltså stretchiga materialet.
Och den här såg ni på alltså plåtningen som jag bar till de beige swirlbyxorna. Och den här är verkligen helt magisk. Alltså ser ni, och den här gröna blommönstret. Och den här kom ju i 2 till färger, så jag skriker, jag gråter, jag dör. Alltså, hallå. Så här har vi den i ett rosa blommönster. Alltså, I'm dying. Alltså hur fin. Och mycket av plaggen som ni har märkt, det är ju liksom stretch. Så att ni ser liksom, väldigt trevligt och skönt. My bad, det var 2 färger på den. Men nu har vi en annan variant på halterneck topp. Och den här kommer i 3 färger. Så är det. Den andra i 2, den här i 3. Och här har vi den. Alltså titta. Det här är liksom ett sånt här silkigt, liksom glansigare material ni ser. Och här återkommer ju det här orange blommiga mönstret. Superfint. Och så är det då knyte här bak. Och det som är så otroligt käckt med de här, det är ju att det är en dragkedja här som öppnas helt och hållet liksom, så att man superlätt kan sätta på sig den här. Och återigen, alltså det blir så bra här hur det bara framhäver formerna och liksom att det är ingen liksom risk här att något ska trilla ut, utan det sitter verkligen bara som en smäck. Här har vi en grön variant på den. Och den här bar jag också på plåtningen. Jag vet inte om det kom med i vloggen. För att det var lite hektiskt där på stranden. Magisk är den här. Grön. Ser ut så här. Och alltså den här kommer ju vara så fint i typ en grön kjol som kommer sen. Eller typ de gröna swirlbyxorna som ni ska få se sen. Eller bara liksom med ett par blå jeans. Blå kjol, alltså sådär. Här har vi den i den här sockervads regnbågsfärgen också. Alltså titta. Wow. Nej men alltså jag älskar. Nu går vi över till nästa style. Och då har vi den här typ av t-shirten. Som är i ett ribbat material. Med en superfin kant här. Och att det är lite så här falangigt, eller man ska säga, här och även här nere. Och den har ju verkligen en sån fin urringning som vi jobbade på rejält. Och det är lite samma tänk med den här, att man kan ha en sån här simplare topp upp till och köra ett par färgglada mönstrade byxor ner till liksom. Och den här kommer också i 3 stycken varianter, så jag tar och hoppar i nästa. Alltså jag dör, jag älskar den här färgkombinationen med lila och grönt. Ni vet ju detta, alltså sen innan. Jag älskar lila och grönt. Alltså det här till den gröna kjolen eller de gröna swirlbyxorna. Alltså, I love. Alltså. Och även en vit, men den är inte bara vit. Utan den har ju den här lila kanten. Så är man rädd för färg så är det här ett perfekt alternativ. Alltså, hallå, det är så fint. Nu hörni kommer vi till de långärmade topparna. Den här har ni ju sett innan på plåtningen. Och alltså, jag dör för den här stylen. Alltså den är så flattering och liksom chic. Alltså, jag älskar den och jag är så nöjd över hur den här blev. För den är så drömmig med de här volangerna. Och det är 2 stycken knyt här. Nej men ni såg ju den när jag var där vid moppen. Och den är ju ett superhärligt, tunt, luftigt material. Och den här kommer ju även i en till färg. Så jag tar och slänger på med den. Här är den i rosa också. Wow, alltså jag är så nöjd med de här kläderna. Urringningen, ser ni, nu börjar jag bli väldigt varm här och det är lite droppigt här på pannan. Men vad gör man inte för er? Så här har vi den, alltså så himla bara romantisk liksom. Uff. Och här ser ni också, alltså det är en rejäl stretch på dem också. Nästa plagg ni ska få se, det är liksom det finaste strandplagget man kan tänka sig. Man kan ha det annars också, men alltså this is where I will wear it. Okay, let me tell you. On the boat, on the beach, you know. Och nu har jag en bikini här under för att ni ska få the full experience. Nej, men det är den här oversized, tunna skjortan. Alltså hur härlig. Alltså jag är så redo för sommar nu. Och bara ha den här, man kan liksom så här knäppa den här. Ha den lite så. Alltså hur drömmig. Och det är ju det här gröna
blommönstret liksom. Alltså så också bara så här ett par jeans, stoppa in. Nej men alltså den är så snygg. Och den här kommer också i en till färg. Så nu ska vi se nu. Och det är den här rosa givetvis. Alltså ser ni på det? Och jag bär då storlek 36. Så att den är redan liksom oversized i grunden. Man kan knäppa. Ha lite så här. Off shoulder. Man kan upp och knyta den här. Så har man sin bikini och bikinitrosa. Tada! Alltså, det är så sjukt att jag verkligen visar det här just nu. Alltså, I can't comprehend. Okej, nu ska ni få se några tröjor. Den här såg ni i vloggen vid plåtningen. Alltså, ni kan inte förstå hur mycket vi kämpade med den här. För att jag hade verkligen en vision med de här blocken på den här tröjan. Och det var så svårt att få till att det skulle se bra ut. Att det blev så här bra. Jag är så nöjd. Jag är så nöjd. Här ser ni närmare, alltså det är ju verkligen en 10 av 10. Alltså den är så mjuk att ni inte kan förstå. Alltså den här, den är så mjuk. Och jag bär storlek S/M. Nästa style av tröja, det är den här crewneck. Jag bär den här i storlek 38 för att få den här mer större looken. Och tänk, alltså den här kan man ju slänga över en klänning när det börjar bli lite kyligt mot sommarkvällarna. Eller liksom typ om jag ska åka båt så tar jag den här med en vit väst över. Alltså skitfint. Och den är ju i den här superfina ljusrosa färgen. Och så har den ett broderat tryck här. Cali Rhodes 2001. Slank in mitt födelsedatum. Nej men alltså så härlig hörni. Och den, alltså, den är så mjuk. Det är så här man vill ha sina hoodies, ni vet. Att det är ett rejält tyg. Alltså jag vet inte vad det är med mina katter just nu. Och inuti så är det så här luddigt och härligt. Alltså wow. Och den här kommer i en till färg. Så jag tar och hoppar i den också. En grön. Hallå givetvis. Alltså titta på den här. Hur härlig. Här har ni närmare på färgen. Och här har vi ett rosa tryck. Mm. Jag vill alltså. Och alltså den här skitsnygg till de gröna nederdelarna. Jag älskar ju liksom att matcha topp till nederdel. Det är liksom, that's what's going on over here, okej? Okay? Men också skitsnyggt liksom till här bara, alltså. Wow. Det var alla överdelar och som sagt, de två baby tees saknades i paketet här. En grön och en rosa som kommer vara skitsnygga till nederdelar. Jag ska visa er sen. Men jag har en jeansjacka. Som ni ska få se nu. Det är ju den här som jag hade på plåtningen med de matchande swirl jeansen till. Alltså ser ni på den här? Alltså den är ju så snygg, den är kroppad. Och jag har länge velat ha en snygg jeansjacka, men jag har aldrig hittat någon som jag tycker sitter bra på mig. Men den här, alltså den är ju så snygg. Jag bär storlek 38 i den här. Och man kan ju sizea upp för att få den ännu liksom större. Men annat, den är liksom kroppad. Det är liksom det jag föredrar. Att det blir mest liksom flattering. Och den passar också jättebra till de här jeansen. Men även till de swirl jeansen. För det blir verkligen ett set. Och det här swirlmönstret, det finns ju också i en kjol. Nu går vi över till nederdelar. Så vi börjar med jeans. Och först ut kan vi visa de jeansen som jag har haft på mig hittills i den här videon. De här jeansen, alltså. Alltså röven i de här. Alltså det går ju inte att skoja bort, verkligen. Alltså så snygga, de är utsvängda. Lite så här 70-tals stil. Och de här jobbade vi också väldigt mycket på, alltså, ska jag säga. Alltså. Och alltså min kompis provade de här när det var liksom under processen. Jag fick hem dem i ett prov. Hon dog för dem, ska jag säga. Men alltså de sitter ju verkligen som en smink. Alltså skitsnygga med de här fickorna fram. Röven. Längden. Och jag har då 36 i de här. Ja, ni ser ju hur längden är på mig då. Och går man upp i storlek så blir det ju automatiskt att det läggs på längd också liksom. Och de här kommer ju i en till färg. I'm gonna show you. Och här har vi färg 2 på de här. En mörkblå denim. Alltså det här typ skriker lite Y2K för mig. Lite så här. Mer åt det dark side, kanske. Det här är skitsnyggt till en färgglad topp. Eller bara en vit topp, typ med den vita blusen. Ifall man inte är jättesåhär keen på färg. Alltså skitsnygga bara. En riktig close-up här, eller?
Alltså de sitter ju skitbra. Alltså det är liksom ingen snack om saken. Nu kommer vi till de efterlängtade swirl jeansen. Alltså jag är så nöjd med de här. För att materialet är så skönt. Och de sitter så bra. Alltså det verkligen framhäver allt man har. Så att säga. Och det är de här. Alltså nej men alltså de är så snygga. Längden skit nice. Här har vi bak till. Super nice. Och ja, höga i midjan. Man kan ha en helt knäpp för att verkligen få liksom en look. Och så här bara. Nej men alltså det är så snyggt det här. Det är så snyggt. Och nu ska ni se här. Är det varmare ute? Då är det kjolen man kör på. Nej men alltså jag skriker. Jag skriker för det här. Wow. Okej, men den ska ni få se sen. Och de här jeansen kommer ju i 3 stycken färger. Vi har då de här blå. Vi har de beigevita som jag inte har här nu. Och nästa jag ska visa er. Nej men alltså, jag dör. Alltså, säger jag bara. Alltså kolla på dem. Hur fina. Alltså jag älskar. Så tänk typ de här med en grön halterneck topp, antingen den med blommor eller den mer liksom glansiga grön, eller typ en av de vita blusarna, typ den första lite korsettaktiga eller den lite mer flowy, eller med den lila sån här med grön kant, alltså ni fattar ju, eller med college tröjan den gröna. Nej men alltså det finns så mycket man kan göra med de här och de är så snygga bara, alltså jag orkar inte, wow bara. Next up är kjolarna. Och här har vi då första kjolen som är det här swirl printet. Alltså, ja, skitsnygg. Och här har vi liksom med jeansjackan. Alltså, det är så snyggt det här. Alltså, jag orkar inte. Med på vita sneakers och vita klackar. Nej men alltså, och en vita topp till. Alltså, wow, ser jag bara. Alltså, skitsnygg. Och jag ska säga er, jag brukar hata jeanskjolar. Det är därför jag aldrig ser mig i det. För att de är så otroligt obekväma. Men de här, det stretchar dem. Alltså, de är så sköna. Alltså, kolla på den här rosa varianten. Det var liksom den här. Jag tänkte med den rosa babyteen. Nej, men alltså, det är så Y2K. Och längden är jag ju så otroligt nöjd över. För jag tycker lätt att jeanskjolar kommer i en sån otroligt weird längd. Att den är verkligen så här halvdan liksom. Men här är liksom lite mer miniskirt. Och den här kommer också i en till färg. Och det var ju givetvis en grön. Alltså, hallå! Det är så fint bara. Jag älskar. Och det här hade varit så bra med den gröna babyteen. Alltså, eller typ den gröna glänsiga halterneck-toppen. Nej men alltså ni ser ju. Så fin bara. Mm. Och det, mina vänner, var alla nederdelar. Alltså, vi har så mycket klänningar, hörni. Alltså, det är så fina klänningar att ni kommer, alltså, dö. Nej, det hoppas jag verkligen inte. Okej. Okay. Gör er redo. Nu är det dags för alla klänningar. Alltså, ser jag bara. Och jag tänker att vi börjar med 2 stycken som är i ett stickat material. Då har vi då den här. Nej, men alltså. Säger jag bara. Den är då i ett, alltså så härligt ribbat material med den här typen av kragen. Alltså den är så fin och den är så skön. Alltså den är så sinnessjukt skön. Och jag älskar att ärmarna är längre för att det blir lite mer så här elegant typ. Ja, och jag har då min vanliga storlek i den här. Och alltså vi kämpade med den här kragen för att få till den liksom fint. Och alltså, det blev ju 10 av 10. Älskar. Och den här kommer då som sagt i en till färg. Så jag tar och slänger på mig den. Och här har vi färg 2. Grön. Alltså, är jag en pigelin? Eller är jag en pigelin? Och här har vi då en rosa färg på kragen istället. Och här ser ni ju ärmarna. Alltså, den är ju så fin. Alltså, tänk den här. Nu ligger jag verkligen en katt precis här. Alltså, den här hade jag ju lätt kunnat ha mot kvällen. När man ska på typ en middag. Det börjar bli lite kyligare liksom. Då är det helt klart den här. Tänk att bara strosa runt med den här. En klämma i håret. Och ett par sandaler. Nej, men alltså. Nästa klänning är också en långärmad. Och alltså, den här är så fin. Titta på den här. Och alltså det här materialet kommer inte ge sig rättvisa i videon tror jag. När solen ligger på direkt mot klänningen så är det nästan som att
klänningen glittrar hela den i materialet. Alltså det är så fint. Jag älskar att det är liksom långa ärmar. Här har vi upp till. Och den här kommer ju också i 3 stycken färger. Så här är färg 1. Här har vi färg 2. Alltså den är så fin. Och alltså materialet som sagt är ju verkligen helt magiskt. Här ser ni en närmare titt. Blått, älskar blått. Här ser ni kanske lite mer hur materialet är. Alltså riktigt så här lyxigt. Och här har vi färg 3. Givetvis en grön. Lite så här ljusgrön. Jag vet inte hur mycket bra. Vad säger man? Det syns i kameran. Nästa klänning är en fortsättning på den allra första toppen som jag visade i videon. För det här är en klänningvariant av den toppen helt enkelt. För att alltså den är så himla fin, så givetvis vill man ju ha den i klänning också. Men i andra färger. Och det är den här skönheten. Alltså är det tingling eller? Ja men jag tror nästan det. Nej men alltså så tjusig. Så här ser ni det lite den här korsett. Viben som sagt, som toppen liksom. Och den här har ju då storlek 36 i den, så riktigt liksom som en smäck. Jag kan också gå upp till en 38. Då blir det lite lättare att dra på den. Men alltså den här passar ju fortfarande mig. Alltså förstår ni vad jag menar? Superfin. Den här kommer då också i en till färg. Och här har vi den i grönt och blommigt. Alltså. Nej men alltså det är så fint. Det är så fint. Alltså jag orkar inte. Alltså kolla på det här. Wow. Wow, wow, wow. Jag älskar ju att ha klämmer liksom med en grön klämma till. Så fin. Och så här. Det blir bara så bra alltihop. Nu börjar det närma sig slutet. För vi har 2 stycken styles kvar på klänningar. Och här återkommer halterneck stylesen. I klänningvarianter istället. Och den här känner vi ju igen. Den här bar ju jag på plåtningen på stranden. Och jag älskar den. Det är ju i det här superstretchiga materialet. Så här ser den ut där bak med knäppe. Eller vad säger man? Knut. Nej men alltså de här, de är så fina bara. Alltså wow. De sitter ju verkligen så himla bra. Och med det här bandet så kan man ju liksom knäppa lite högre upp om man känner sig mer bekväm med det. Eller knäppa liksom så att det blir längre ner. Det var trevligt det med. Lite vad man föredrar helt enkelt. Och den här klänningen kommer i en till färg. Som jag tar och slänger på mig nu. Ta-da! En grön blommig också givetvis. Alltså den är så fin. Super. Super duper. Jättesköna och bekväma och allt så här. Förresten, på klänningen innan som hade det här knytet. Här. Det är en dragkedja där. Och den sista style på klänning är ju givetvis den här med glansigt material. Alltså, vad trodde ni om mig? Hallå. Och den här kommer i 3 färger också. Och den här första färgen, kanske ni känner igen. Den var ju jag på plåtningen, även den, på stranden. Och, nej men alltså de här, de är så fina. Så här ser det ut där bak. Knyte här. Och här. Längs sidan är en dragkedja. Jag är verkligen så nöjd över hur det blev med det här mönstret. Det bara smälter ihop så fint. Och såklart har vi ju en gul variant. Alltså den är så fin. Alltså tänk när solen lyser på det här materialet. Alltså det kommer bara glänsa liksom. Och nu ska ni få se det allra sista klädesplagget i kollektionen. And then we're done. Ta-da! Givetvis en rosa blommig variant av den här klänningen. Nej men alltså. Så tjusigt. Så tjusigt. Här är vi bak med knyte. Här har vi up close. Med dragkedjan här. Nej men alltså den är så fin. Och det var allt i kollektionen. Jag är så nöjd. Över allt. Jag har jobbat så hårt tillsammans med Naked. Och verkligen. Alltså när jag gör kläder så är jag så involverad liksom. För att jag vill inte släppa någonting som jag inte tycker om själv. Och det här kommer vara det enda jag har på mig nu. Helt enkelt. Da. Och nu återstår det ju bara lanseringen. Som sagt det är den 10 mars. Har ni inte signat upp er, gör det i beskrivningen. Tack hörni för att ni kollade på den här videon. Tack för allt stöd. Ni får ha det så bra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!